기름때
ไปจุ๋มด้วยเพื่อนไปวะHej vloggen! Nu har inte jag gjort mycket än. Sitta, chilla. Inga mer. Men, jag hoppas att ni gillar min vlogg. Som jag gjorde idag. Nu sitter jag bara här. Jättefin. Och där är vi. Hej. Jag har fått en ny kamera. Kolla. Jag tänkte gå och lägga mig nu.